Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Som ni kanske vet om ni följer mig här på YouTube, och om du inte gör det så borde du definitivt trycka på prenumerationsknappen. Så var jag i alla fall väldigt nyligen i London. Och i London, eller England och många andra europeiska städer och länder, så finns Primark. Och för er som inte vet vad Primark är, så är det en väldigt väldigt billig kedja, och de har otroligt mycket grejer, allt från hemma grejer till kläder, smink etc. Jag skulle jämföra butiken väldigt mycket typ med en H&M, alltså en stor H&M, men till ett ännu billigare pris. Och idag tänkte jag att vi skulle testa sminket ifrån Primark. Jag har gjort en haul med allting som jag köpte, men jag tog inte med Primark sminket där av den enkla anledningen att jag plockade ett full face utav grejer ifrån Primark. Och det tänker jag att vi ska testa idag, så jag hoppas att ni är taggade. Primark sminket är väldigt väldigt billigt, ofta väldigt inspirerat utav andra märken, så jag ska försöka säga vilka under tiden som vi håller på. Det var en del saker som jag nästan alltid köper på Primark, för jag har varit på Primark flera gånger även om inte jag varit i England. Bland annat i Spanien, om ni tittar på äldre vloggar på min kanal, alltså jättegamla, så vet ni att vi, eller Fredrik och hans familj, har haft ett hus i Spanien. Och där har vi varit ganska mycket, och där har vi haft en av Spaniens största Primark precis vid oss. Det här är deras wipes, ni vet att jag älskar wipes typ till swatches på händerna och så. Så det köpte jag 4 stycken, de säljs i 2-pack så här. Och nu ska vi se, jag ska lägga bort det också. Sen köpte jag de här typen av stora pads. De här är så smidiga, de få gångerna jag använder pads. Jag använder nästan alltid, ni vet, en sån här återanvändningsbar. Men helt plötsligt så behöver jag en sån här cosmetic pad, alltså en bomullspad. Så det köpte jag där, för jag gillar dem supermycket. Sedan, saker som jag inte kommer använda i den här videon visar jag väl först, så köpte jag 2 stycken såna här. Det här är när jag har såna här små bollar typ på huvudet, det vet ni att jag älskar. Men jag har inte hittat de här små någonstans, och såg att Primark hade. Och de här kostade 80 pence, heter det pennies eller? Nej, ja vet fan. Det är i alla fall inte ens en pund, så det är typ en 10 styck för de här. Så det köpte jag 2 stycken, och de kommer jag att bryta mig in i. Sen köpte jag jättesöta hårklämmor. De här kostade 4 pund för 3 stycken. Jag tyckte de var super super fina. Men jo, en sak till, i hårväg så köpte jag de här hårklämmorna. Och de tänkte att jag skulle, de här kostade 3 pund för ett 5-pack. Och ni vet att jag älskar att sätta bak mitt hår lite. Och jag tänkte att jag skulle börja med att göra det, eftersom vi ska sminka oss. Sen kommer jag visa allting i alla steg. Jag tror att allt annat kommer jag typ att använda. Och det som jag inte kommer använda, eller som jag har dubbletter och så av, det tänkte jag att jag skulle göra TikToks av. Jättesöta, kolla vad gulliga. Bara för att få bort mitt lilla hår. Men sånt här i alla fall, hur billigt som helst, accessoarer och sånt. Så det ska bli, det är super nice. Det ska bli kul att se om ni är sugna på att handla någonting. Nu börjar vi med sminket. Det första som jag köpte är Brow Sculpt och Fix Brow Wax for Super Fluffy Brows. Det kommer en sån här liten toothbrush typ. Oj oj oj. Jag behöver nog kanske en sax till det här. Det här är alltså en sån här liten toothbrush till. Den här kostar 4 pund. Punden ligger på typ, jag vet inte exakt vad punden låg på nu när vi åker, för den ändras otroligt mycket varje dag på grund av, ni vet, oroligheterna i Europa och så. Men mellan 13 och 14 kronor kan ni säga. Så ja, så att det här är alltså ett vax. Ska se här. Det fanns ingen tester på den här. Oj då. Det fanns ingen tester på den här, så jag vet inte riktigt hur den ser ut. Okej. Det är alltså ett vax med en sån här liten, ja, jag kommer nog borsta då, så man ska borsta upp brynen. Jag trodde först att det var som en brow soap. Jag börjar med att gnugga i här lite. Men den verkar vara, det verkar vara ett vax liksom. Vi ska se, jag kanske inte skulle ha slängt iväg kartongen. Jag bara kolla så att det inte är brow wax for super fluffy brows. Det står ingenting mer än så. Jag tror inte att det ska aktiveras med vatten som en tvål, utan åh vad kort den här lilla borsten är. Utan man bara vaxar i det här. Okej. Det jag kan säga rakt upp och ner är att det är ganska svårt att få upp någonting med den här penseln. Penseln är liksom lite för mjuk, eller vad man ska säga. Jag ska se, jag fick lite på kanten här. Alltså själva hårstråna är lite för långa och lite för mjuka. Jag har en liknande sån här, här är den. Ifrån Iconic London. Den här är jättelätt att plocka upp, ni ser att de är väldigt väldigt lika. Undrar om det här ska vara en dupp för det förresten. För förpackningen på Iconic London är väldigt väldigt lik den här. Men det är en brow soap. Alltså om man behöver aktivera den med vatten. Men kolla här. Det är därför jag gillar att göra brynen först, så att jag verkligen kan komma upp dem och ner dem bäst jag kan. Okej, det verkar verkligen sätta upp mina bryn som de ska. Jag älskar inte borsten,
Men jag tror att det är personlig preferens faktiskt. Jag tar en flare spoolie istället och ser om jag kommer tycka om en bättre, alltså en vanlig spoolie istället. Det gjorde jag verkligen. Det jag kan säga direkt är att man får lite av de här, en del brynvax är så här. Man får lite som vita klumpar i. Så de måste man liksom borsta ifrån. Nu trycker jag upp lite med fingret. Det är verkligen ett vax. Mycket lättare tycker jag att jobba med än ett en soap. Vi ska se här, och så drar jag ner dem lite grann. Okej, so far so good. Jag tycker dock, om jag ska vara lite brutal, min favorit är ju från The Pend. Det vet ni kanske väl här. Det här är Brow Lift Illusion heter den. Och de har ju lite, alltså sån här brynvax har ju blivit väldigt trendigt efter att Anastasia Beverly Hills släppte Brow Freeze, som för övrigt också är grymt såklart. Älskar ju det. Det är bara det att The Pend har blivit en favorit. Men jag tycker typ att de här åker ner lite direkt. Det trycks inte så jättemycket mot huden. Det verkar bli lite bättre med fingret, men ja, en del vax behöver typ få chansen att torka ner lite. Men jag vet inte. Jag ska sätta båda så får vi se hur de känns. Jag pratar om dem lite senare när de har fått suttit en stund på ansiktet och verkligen torkat ner. Brynen är definitivt fina, men jag tror inte att de här kommer sitta så bra hela dagen. Vi får se hur de är. Jag ska låta dem vara en stund tills jag har gjort ögonen och så. Men innan jag går med ögonen så har jag faktiskt köpt den här, och det är ganska tydligt tror jag. Om man känner igen ursprungsprodukten så vet man precis vilken produkt det här är. Det här är alltså PS, som är deras, alltså PS... är ju deras logga, eller vad ska man säga, för sminket. Det är i alla fall deras Prep och Perfect Vitamin Enrich Moisturizing Primer. Och ni vet säkerligen vilken det här ska imitera, och det är Bobbi Browns Vitamin Enriched Face Base. Och den är ju fantastiskt bra. Den luktar inte likadant ska jag säga. Den är fantastiskt bra, originalet. Jag har mycket höga förhoppningar på en sån här typ av produkt, för att jag tycker att de är så himla himla bra. Men de är dyra, eller den är dyr. Så jag tar en platt pensel, även den här är från Flair. Det är deras 107. Den är också, skulle jag säga, lite lite mjukare än vad Bobbi Brown är. Nu ska vi se, jag ska lägga ner den lite. Jag har redan solskydd och så på mig, så det här blir inte, jag använder den inte som en dagkräm, utan jag använder den som en primer. Och jag kommer faktiskt att lägga en primer till uppe på, men jag ska låta den här sjunka in ordentligt över solskyddet medan jag håller på. Det jag kan säga är att den är ganska starkt parfymerad. Jag borde kanske inte vara så chockad över det. Det kan jag säga också att Bobbi Browns också är, men den luktar väldigt mycket citrus. Jag tror att den har essential oils i sig med mycket citrus, originalet. Och det tror jag inte att den här har. Smör, ja. Oavsett så känns den otroligt skön på min hud. Och jag kan inte säga så jättemycket, de här primade produkterna, jag kunde bara inte låta bli dem, för de hade så mycket roliga primade produkter. Jag ska se hur det känns, jag har två stycken primers till. Och jag tror den här som heter Illuminating Primer, det tror jag ska vara en dupp på Illuminating Primer ifrån Laura Mercier. Men jag är inte helt säker, det är i alla fall Prep and Perfect Illuminating Primer. Och det här är Illuminating Primer också. Jag kanske inte borde ha tagit tre primers, men jag kommer hinna testa dem sen ändå. Nu låter jag i alla fall den här Bobbi Brown dupen sitta på lite grann innan vi går över till basen igen. Det jag kan säga är att den ser ut att ha gett mig fin lyster. Och jag gillar ju en lite fetare bas. Jag är lite klibbig liksom. Jag har lite olika ögonskuggor. Jag köpte PS On The Go Complete Eyeshadow i Berry. Jag köpte PS Soft Sans Eyeshadow. Det här ska ju tydligt vara en dupp på typ Huda Beauty typ. Sweet Mint tyckte jag var så himla fin. Det var den jag tänkte att jag skulle använda idag tror jag. Och sen köpte jag Mini PS One in a Melon. Också jättegullig. Och jag tänker som sagt, nu ska jag ju flytta och så, men jag tänker att jag kommer göra TikToks på de andra. Eller typ Reels slash TikToks. Och kolla, jag köpte en highlighterpalett. Jag trodde det var en, just det, jag trodde det var en ögonskuggspalett till, men det var ju inte det, det var en highlighter. Så jag tänkte att jag skulle använda en av de här, och jag tror faktiskt att jag ska använda Sweet Mint. Och de här kostade 3 pund styck. Jag har gjort några sådana här testa Primark video för jättelänge sedan på min kanal. Jag vet inte om vi borde titta på dem, för de är så gamla. Men ögonskuggorna har aldrig imponerat på mig super mycket. Jag tycker också att det är en sån sak som jag ganska tydligt, och nu ska vi se, de har små namn på sig, det skiter jag i.
att det kan vara ganska tydlig skillnad mellan billiga och dyra ögonskuggor. De hade ingen ögonskuggsprimer vad jag kunde hitta, och jag tänker ändå för att det ska ge dem en helt ärlig chans mot vad jag har för vanliga förväntningar, så tar jag min vanliga ögonskuggsbas ifrån Glossgods. Ni vet att jag älskar denna, och jag tänker att jag ger den här små paletten en helt ärlig chans på en bra ögonskuggsbas. Jag kan för övrigt säga att jag har älskat den här penseln ifrån Flair också. Mycket Flair idag. Det här är Flair 207 Angled Highlighter Brush. Men jag har älskat den till både concealer och ögonskuggsbas. Den är så himla bra. Nästa gång Flair har ett erbjudande så ska jag beställa hem flera av den här. Den är så himla bra. Och jag ska anledningen till att jag pratar om borsta lite mer också är för att ni har bett mig att försöka komma ihåg och säga vilka borstar jag använder. Så det ska jag försöka göra. Men det här är alltså 207. Skittrevlig för ögonskuggsbas eller mindre täckande områden, typ concealer under ögonen och så. Sen så gillar jag alltid att gå över en svamp för att suga upp överblivet, och det kommer jag ju använda sen då på ansiktet. Men jag köpte också 2 blender sponges. Det fanns massa olika typer utav svampar på Primark. Det här var en, titta nu slänger jag vägen, jag fick tag i den. Det här var ett pack för med 1,5. Och det fanns ingen tester på de här. Jag kan säga att den här känns mycket mjukare än den här. Men jag går och blöter båda två, så ska vi se hur de känns på ögonlocken. Sen ska vi använda dem mer på ansiktet givetvis. Här är det nog mycket personlig preferens tror jag. Men alltså wow vad mjuka. 1,5 pund, det är typ 20 spänn. Den här är jättemjuk. Jag tror jag kommer köra på den ljusare av de två. Och så kommer jag blända. Okej. Jävlar vad den lyfte. Det brukar den inte göra. Ögonskuggsbasen brukar alltid, alltså jag använder den här varje dag. Den brukar aldrig lyfta sig. Då kanske jag inte gillade svampen ändå. Jag ska se om den gör så även med basen. Då kör jag med den här idag. Jag börjar med den här turkosa i botten tror jag. Det här är en Flair 305. Ska vi se här. Oj vad fin. Kolla vilket pigment ändå. Jag vill verkligen säga att ögonskuggsbas spelar verkligen stor roll. Och har du inte en bra ögonskuggsbas så kommer skuggorna kanske inte vara lika bra. Det finns ju många bra ögonskuggsbaser som ni vet att jag har pratat om genom åren. Det råkar bara vara Glossgods som är min absoluta favorit just nu liksom. Men både Revolution har en bra billig. Ni vet ju att P. Louise Eyeshadow Base, som också är brittiskt för övrigt, är en superfavorit. Och har varit i flera år. Men jag tycker att knuxet för att verkligen funka med så här billiga skuggor, det är att ha en lite kladdig bas, så att det liksom har någonting att fästa mot. Men alltså det här matchar ju mitt klädesval alldeles utmärkt också. Men gud vilken fin skugga. Den här penseln har jag använt himla mycket innan. Det här är 305 eyeshader brush. Den var väldigt trevlig att packa på med. När jag har packat på så tar jag samma pensel bara och sveper lite på kanterna så att de börjar mjuka upp lite inför nästa skugga och en fluffigare pensel liksom. Det här är en unbranded ifrån Morphe. Och nu kommer jag gå till den över. Det är den här jag har använt då. Jättefin, jag kommer hoppa till den. Nej vet ni vad, jag tror att jag hoppar direkt till den här, så kanske jag kör lite den emellan sen om jag vill det. Men jag går direkt till den lite mer mintiga längst upp. De är ganska pudriga. Det behöver inte vara någonting negativt nödvändigtvis. Men kan ju vara värt att notera, för det betyder ofta att de ibland är lite svårare att jobba med tycker jag själv. Men det är precis som svampen, mycket personlig preferens. De är onekligen pigmenterade, det gör ingenting att det ljusa hoppar ner lite på det mörka. Det går alltid att göra jämnare sen. Nu bara bränner jag kanten på de här. Och jag går liksom rakt uppe på den. Och sen kommer jag också svepa ihop de här. Så att det blir inte två olika skuggor utan två stycken som sitter ihop, ögonskuggor. Superfin den här också. Det jag kan säga är att man får verkligen bygga upp den här ljusa. Till och med på mig som har en väldigt ljus ögonskuggsbas och en väldigt ljus complexion. Alltså min hudton är väldigt ljus. Så får jag verkligen packa på den ordentligt. Vilket gör att jag misstänker att den mörkare hudton, den här skulle nog se ganska dassig ut på en mörkare hudton tror jag. Men det har man väl kanske koll på själv. Men ja.
Men fina ändå, relativt lätta att jobba med. Någonting jag tänker på dock är att de luktar ganska mycket, alltså hela paletten luktar ganska mycket utav lim. Och det är ju säkert inte skuggorna, utan det är ju säkert själva paletten i sig. Men det är ganska distraherande om jag ska vara ärlig. Gå tillbaka till förra färgen och förra skuggan bara. Och se till att den är i fokus ner till. Och det är som sagt bländat emellan dem redan. Jag bara ser till att de mörkaste delarna, eller vad man ska säga, är fortsatt mörka. Eftersom den ljusa liksom bländas in lite grann. Jättefina färger verkligen. Jag älskar färgkombineringen av det här. Nu ska jag faktiskt hoppa till den här. Det här är Soft Focus Concealer. Och det här är en av två concealer som jag köpte. Och den här tror jag... för helvete. Det här tror jag är... och ska vara, eller försöka vara en dupe på NARS Soft Creamy Concealer. Och det här med att dofta på exakt allting, hörni. Jag bara, jag tar en platt pensel, den här är från Reffer och det är deras 21. Och sen så, för att jag inte vill doppa här flera gånger, så ser jag till att ladda concealern ordentligt, värmer upp den ordentligt. För att den här kommer strax att bli blå. Sen plockar jag ut lite grann extra. Mer än vad jag kanske behöver, eller mycket mer än vad jag kanske behöver, ser jag nu. Den är väldigt, väldigt krämig. Det här kan nog faktiskt verkligen vara en dupe på NARS, eller försöka vara en dupe på NARS. Och den kommer jag då använda och göra ett half cut crease med, tänkte jag säga. Det kommer jag inte göra, jag kommer göra ett Halo Eye. Jag älskar Halo Eyes just nu. Nu ser jag drar precis där mitt crease är och lite, lite över i en båge. Väldigt, väldigt krämig concealer och väldigt, väldigt klibbig. Jag tror att någon som är torr skulle älska den här. Vi ska se hur den är på ansiktet sen. När jag har använt concealern och får skära ut det här Halo Eye, då tar jag samma pensel med första färgen och ser till att trycka lite grann i, vad ska man säga, i ytterdelarna igen. För att få in skuggan lite på den här concealiga delen. Annars kommer det bli en väldigt hård kant mellan skimrarna och det matta. Jättefin, den här ögonskuggan, eller den här concealern, förlåt, tror jag också skulle göra en jättefin ögonskuggsbas faktiskt. Om det är så att ni inte vill ha olika produkter eller sådär. Jättefin faktiskt. Jag tar en platt pensel nu och sen så tror jag att jag går in i den här, som är typ lite mer grön, och sen tror jag att jag kommer toppa den med den här lite mer mintiga. Men jag börjar med den gröna och ser, oj, slår verkligen upp mycket i den här pannan. Vi ska se hur den... absolut ingenting. Skit också. De matta skuggorna var ju okej, men alltså ni ser kanske inte ens. Eller det är klart att ni inte gör, jag visar ju inte. Men det slår upp så mycket här. Jag är glad att jag gör min ögonskugga först, ska jag säga. För det här kommer nog ramla ner en hel del på mina lock. Nu när jag har korta naglar så skulle jag säkert kunna göra det här med fingrarna, men det är smidigare med en pensel tycker jag. Slippa bli så skitig. Men jättefin färg. Men inte lika lätt att jobba med som en dyrare skugga. Men vad sa jag att den här kostade liksom? 3 pund. Det är typ 40 spänn liksom. Det är lite svårslaget alltså. Försök att hitta en bra ögonskuggspalett för 40 pund. Eller för 40 spänn i Sverige. Det skulle vara Techniques såna här då. De har ju ett väldigt liknande koncept. Men den tror jag ändå du får betala lite mer än 40 spänn för faktiskt. Fint ändå, resultatet blir ju tjusigt, men de är väldigt, väldigt smuliga. Nu kommer jag testa att ta lite av den här ljusare, typ mintiga, bara se vad som händer i mitten. Ja, det var ju fint faktiskt. Den här är inte riktigt lika skimrig, men jag vill egentligen inte ha så jättemycket mer färg, utan bara lite dimension på locket. Och det blir ju fint faktiskt, måste jag ju säga. Väldigt mermaid, måste jag också säga. Ögonskuggan får en tumme upp, helt okej, speciellt för 3 pund, men ingenting super speciellt. Jag tycker att den är lite, lite liksom, eller den är inte ens lite, den är ganska svårjobbad, så det kanske inte är för någon som vill börja med ögonskugga, eller så kanske det är det. Men jag tycker definitivt att den är lite svårjobbad, och det blir inte riktigt lika lätt och fint resultat på kort tid liksom, som jag kan få med mina andra ögonskuggor. Jag har en mascara. Och jag har köpt 3 par fransar. Förr så brukade jag leva för Primarks fransar, alltså. De har 3 stycken olika sorter, det är, eller jag köpte 3 olika sorter, de hade jättemånga sorter. Det är 3D Allure som är väldigt fina, jag vet inte hur jag ska förklara dem. Sen är det 3D 5 och den är längre i ytterkanten.
Och sen har de 3D Lux och de är lite längre. Jag tror att jag ska testa Allure idag. Men innan jag gör det, just det, och de sålde också mitt favorit Frans Lim, så jag köpte en ny, för jag hade faktiskt ingen med mig till England, för att jag glömde mitt, det står här. Jag glömde mitt och sen så blev det inte att jag sminkade mig med fransar ändå. Men det här är i alla fall mitt absoluta favorit. Och det, jag vet inte, jag tror inte det var så mycket billigare i Sverige, utan det var med att den var där precis när jag ändå köpte. Men jag köpte i alla fall en mascara också. Och det här är False Lash Queen. Och jag tror, om jag tittar på förpackningen och så, att de har försökt att likna, ni vet, Maybellines och Too Faced's Better Than Sex, vad heter det, Maybellines variant, Sky High, som jag för övrigt tror att jag har här någonstans. Vi ska se. Nej, kanske inte. Ja, den såg mer lik ut tyckte jag på kartongen. Den var tyngre också än jag trodde. Men det är i alla fall False Lash Queen. 3 pund och det står Dramatic Volume Fullness Length. Och det gillade jag. Så den här ska vi testa. Oh, okej. Okay. Det är en nylon, eller vad kallar man de här typen av borste. Det är inte en silikonborste liksom, utan hår liksom. Och det ska vi använda. Här har jag en liten spegel. Och den här ska jag testa. Så här ser det alltså, jag vet inte om ni ser någonting, men så här ser mina fransar ut innan. De är korta men mycket mycket tätare och ändå längre sen jag började använda fransserum. Men ni fattar. Jag lägger ett litet lager. Okej, det händer inte jättemycket om jag ska vara ärlig. Okej, på ett lager händer det inte speciellt mycket. De är väldigt väldigt separerade och de är väldigt väldigt svarta. Men de är inte speciellt långa, de är inte speciellt tjocka, de är inte speciellt någonting förutom separerade. Jag låter det här torka lite grann, sen går jag in med ytterligare ett litet lager. Jag ska ju ändå ha lösögonfransar nu, men jag kände ändå att jag ville testa en mascara. För att jag kan inte ens minnas vad jag tyckte om de mascarorna som jag testat tidigare. Kanske betyder det att jag inte var så jätteöverväldigad av det liksom. Okej, jag kan nog säga rakt upp och ner att mascaran är nog inte en favorit. Alltså det hände inte mycket, eller inte ens på mina små stubbiga fransar. Så vi får passa på den. Och jag måste också säga det när vi ändå pratar om det. Den här bryngrejen är inte jättebra, de har lagt sig bra mycket. Jag kan ju forma upp dem igen utan problem. Men de ligger där bara en liten, liten stund, sen kommer de att falla ner igen. Which I do not like at all. Så jag borstar upp dem lite grann nu, så ska vi se om de sitter kvar lite längre. Men jag ser bara lite galen ut, så jag gillar nog tyvärr inte brynvaxet heller. Men som sagt, där kan jag verkligen rekommendera The Pens Brow Wax. Jag länkar ett sånt här nere ifall ni är sugna. Nu ska jag sätta på ett par fransar då. Och jag tror som sagt att jag tar... Oj, vad svårt ändå. De här kostade för övrigt 2 pund styck. De hade billigare också. Men väldigt, väldigt billiga ändå med 2 pund. Alltså det är under 30 spänn. Jag tror att jag tar Allure eller Lux. Jag tar Allure, tror jag. Och det är jättesvårt att sätta på sig fransar. Oj, oj, oj. Ah, det kom ett litet limme med faktiskt. Det använder vi inte. Jag kör mitt vanliga. Som jag har lite känsliga lock så vet jag att det funkar. Jag får aldrig någon reaktion av det här gröna duo. Det är därför jag tycker så himla mycket om det. Väldigt bra för känsliga. Eller om man är allergisk mot latex eller så givetvis. Och det tycker jag också att det är det bästa för övrigt. De ser väldigt mjuka och fina ut. Vi får se, det är i alla fall väldigt svårt att sätta på det här när jag pratar, så det gör jag inte. Jag ska spela in någon typ av frans tutorial, men inte idag. Jag sätter på mig här så får vi se hur det ser ut. Så nu är fransarna på och jag måste säga att jag är ganska säker på att det här är samma typ av frans, även om de har bytt förpackning, som de alltid har haft, för att de är jättefina och de var precis lika bekväma och lätta att sätta på som jag minns dem. Och det, alltså jag har ändå använt Primark fransar till bara för något år sedan. Och det använde jag under väldigt lång period, så jag känner mig väldigt, ja men det känns som att jag, I know what I'm speaking about. Så jag gillar dem jättemycket. Och det är som sagt de här i 3D som jag tycker är allra allra finast. Så de är jättefina, eller? Supertjusiga. Det jag kan säga är att de här bryngrejerna, alltså, it's a pass, de lägger sig ner direkt. Och de är lite, jag vet inte, I don't like it. Så de kommer jag nog inte att använda igen. Eller brynvaxet kommer jag nog inte att använda igen. Ögonskuggan är fin. Däremot det som föll ner, det försökte jag svepa bort med en makeup wipe. Och själva färgen gick bort, men jag har så mycket glitterkorn på ansiktet. Så... ja, jag hade ju då som sagt 2 stycken illuminating primers. Och jag vet att jag har den här facepissen på mig. Vitamin Enriched Moisturizing Primer har de döpt den till. Den är jätteskön, jag gillar den jättemycket. Jag har en jättefin lyster i huden. So I like that. Men jag ska ta illuminating primer nu. Och lägga lite grann. För att jag känner att jag vill ha mer lyster.
Och ja, jag kan inte säga så jättemycket om en primer tyvärr. Men jag vill ändå testa. Jag kan inte säga så jättemycket om en primer egentligen så här. Men jag kan ju visa hur den ser ut och hur den känns. Gud, vilket lyster. Den här tror jag är en Laura Mercier dupe som sagt. För att den här påminner mig otroligt mycket om det. Både i finish, färg och flaska. Jättefin. Doftar också jättegott. Det vet inte jag om, det kommer inte jag ihåg om Laura Mercier gör. Men jag har den borta i skåpet. Om jag inte redan har hunnit packa ner den så ska jag gå och titta det sen. I will update you om de är väldigt olika när jag har dem bredvid varandra. Men det ser väldigt bra ut. Otroligt, otroligt fin lyster. Jag kör lite svamp efteråt eftersom jag har nu då hela min hudvårdsrutin, solskydd, två primers. Så vill jag bara se till att allting har sjunkit in i huden. Och inte ligger som en stor fet hinna liksom. Men det känns bra och den här är typ lite klibbig. Eller ganska klibbig så att jag tror att sminket kommer att sitta riktigt bra uppe på den här. Kolla bara min hud. Mm, I love me some glow. Arrelado. Jag köpte deras Perfect Finish Foundation. Jag köpte den i två färger för att jag hade ingen aning. Och jag orkade inte stå där och swatcha massa. Den kostade 2,50, alltså typ 30 kronor. Och det här är alltså då PS My Perfect Color i Perfect Finish Foundation. Sen köpte jag också den här My Perfect Color Foundation och Contour Stick. Och den köpte jag typ i en bronsig färg. Så den kommer jag använda som bronser. Men jag kör först och främst den här då. Jag tror att jag får mixa den här. Det här är 01 porcelain och 3 nougat. Jag tror kanske att nougat hade funkat. Och jävla vad de här luktar färg. Alltså ni vet, målarfärg. Det är ju inte jättegott. Men jag blandar i lite, jag blandar i lite grann utav porcelain också. Det står medium to full coverage natural finish. Så vi ska se, jag blandar ihop de här två färgerna. Den är ganska tjock alltså. Riktigt tjock faktiskt. Jag börjar med att lägga i mitten av mitt ansikte. Och jag är ju en svamptjej. To my core, jag tar lite grann på svampen. Så jag kör helt enkelt igång med den här lite ljusare av de två svamparna. Väldigt mjuk. Känns inte som att det sjunker in jättemycket i svampen. Det kan vara också för att den här formulan var mycket, mycket tjockare än vad jag trodde. Gud, den här påminner mig om någonting. Undrar om jag har testat den här förut. Om den här har funnits länge så har jag kanske testat den här förut. Men i sådana fall är det så länge sedan. Eftersom inte vi har Primark här så är det liksom ingenting som jag använder på en daglig basis. Ens när jag hade väldigt mycket Primark smink förut. Fin. Jag är glad att jag tog mycket lyster under. För att den är inte jättelystrig i sig. Och det kanske inte skulle heller. Natural finish. Vitamin C och vitamin E. Jag tror att jag hade faktiskt kommit undan med den mörkare foundationen. Den då som heter Nougat 03. Men det skadade ju inte att jag att jag tog lite av den ljusare i, tror jag. Första åsikten är att jag älskar inte svampen. Jag tycker att den lyfter foundationen lite, lite grann. Precis som jag pratade om med ögonskuggsbasen. Oj då, nu rev jag ner något som vanligt. Men foundationen har en ganska fin finish. Jag tycker att den kan upplevas som lite fet. Typ så här, gud vad hår det är på överläppen ser jag nu. Det är okej. Det är bara hår hörni. Men typ på sådana områden där jag är lite extra torr och fnösig så är den inte jättefin. Men den är fin liksom. Man får inte glömma bort att den som sagt kostar inte ens 3 pund. Så cirka 30 kronor. Och svårslaget skulle jag säga. Fin men inte fenomenal om ni förstår vad jag menar. Jag har två stycken concealers, jag har liquid concealer och så har jag den här i burk. Men jag tyckte så mycket om burken redan nu på ögonlocken där. Så att jag tror faktiskt att jag ska ta den. Jag tar samma pensel som jag använde till ögonskuggsbasen förut. Gud, här sitter mitt hår. Och sen... Det här är då soft focus concealer i cool sand. Och jag kommer börja med att lägga ut den lite grann. Och jobba in den överallt där jag vill ha den. Och sen gå över med svampen bara. Som sagt, jag älskar den här borsten till det här ändamålet. Har jag någonstans mer som jag skulle täcka lite mer? Jag tror inte det. Jag har någon liten finne och blämma, men vad fan. Otippat att jag tycker så mycket om den här. För NARS, den som jag tror att de ska försöka dupa liksom är NARS
creamy concealer, du vet, nej men du vet den är pott, alltså i den lilla burken. Och det, jag tycker inte att den är lik den alls, för det är inte en favorit hos mig. Dock har jag ändrat mina preferenser otroligt mycket sedan jag ratade den, så kanske skulle jag tycka bättre om den nu. Men väldigt fin. Den här gillar jag jättemycket. Den här kommer jag definitivt att fortsätta använda. Super, super fin verkligen. Och den här heter ju då Soft Focus Concealer for Under Eye and Imperfection. Soft Matte Finish. Det tycker jag verkligen är en jättefin beskrivning av det. Innan jag lägger på några puderprodukter så ska jag också göra den här cream contour grejen. Har jag inget rouge? Jag skulle kunna använda läppstiftet som rouge, men i highlighterpaletten, om inte jag missminner mig, så är det typ en mer rouge färg. Så att jag tror att det löser sig. Men jag ska få upp den här bara. Det här är då PS My Perfect Color Foundation och Contour Stick. Och den är väldigt, väldigt varm. Jag valde den i Honey. Jag ska se här. Det där blir nog en bra bronsfärg tror jag. Ska jag använda pensel eller svamp? Jag testar med svampen. Den här basen har torkat ner ganska matt, vill jag säga. Färgen jag valde var bra. Okej. Den är ganska pigmenterad så man behöver inte super mycket. Det är några tjejer som jag, brittiska tjejer som jag följer på TikTok, som använder den här väldigt mycket. Och det var faktiskt en av de sakerna som jag visste att jag skulle köpa innan jag gick in på Primark. Eller så här, som jag hoppades att skulle finnas på den här Primarken. Och vi var ju på den Primarken vid, inte Square, Tottenham Square Road, Tottenham någonting någonting, typ i alla fall Oxford Street. Och svinstor, det måste vara en av de största Primarken som jag har varit på någon gång. Den Primarken i Spanien som vi har varit på, det har ju varit en av Spaniens största Primark. Men jag upplever nog ändå att den här var lite större. Det här sticket var superfint, jag gillar det jättemycket. Den här kommer jag fortsätta använda, det är Honey. Alltså, jättefin. Jag har en mist och nu vill jag mista mitt ansikte lite grann bara för att mjuka upp det här lite grann innan jag sätter mig puder. Och det här är PS, deras Energy Setting Spray. Och det här tror jag är, MAC släppte ju typ färgade setting sprays, alltså deras Fix Plus i liksom olika så här energy grejer. Och ja, jag valde bara en av dem som stod närmast. Den här kostade 3 pund. Så återigen väldigt, väldigt billigt. Vi ska se om jag kan få av plasten. Allt är väldigt, väldigt väl plastat och det är inte så konstigt. Då ska vi se. Mm. Och den hade inte så jättefin mist. Jo, det hade den. Det var nog bara lite klokat i början. Låt mig mista lite. Jag tog ju då den som heter Hydrating Priming Spray och det är Hyaluronic Acid Infused with Orange och Wild Mint. Och det är precis vad den luktar som. Åh, gud vad skönt att mista lite grann. Jag har ju såklart också ett loose powder och det här är deras mineral setting powder. Också jättemycket snack om den här på TikTok har jag sett genom åren liksom. Väldigt, väldigt populär. Jag tror inte att det här är en ny produkt heller från dem. Jag vet inte riktigt hur Primark jobbar nu för tiden. Hur mycket nytt det är. Förut var det liksom ingenting fanns kvar. Okej, jag skulle bara plocka bort. Nu är det puder överallt. Nice. Jag skulle bara plocka bort plasten, men jag kan väl jobba så här, det spelar ingen roll. Aj, aj. Det jag skulle säga var att Primark brukar, när jag har varit där mycket förr, så har de ofta inte samma produkter nästa gång man kommer liksom. Så om man gillade något så fick man liksom köpa det då. Jag köpte den här i färgen Ivory. Oj vad fin, nu förstår jag vad folk menar. Nu använder jag ju då det här lilla locket som, och sätter det återigen med en flare, det här är Detailed Setting Brush. Det här är faktiskt den också av mina favoritpenslar ifrån Flare. Det är inte så konstigt, alltså jag har ju packat ner mycket sånt här. Så jag har liksom bara lämnat mina favoriter längst fram här nu. Inför flytten. Så I really like them. Jag gillar verkligen pudret också. Jag gillar i regel mineralbaserade puder jättemycket. Förpackningen var ju lite att bli desired då. För att jag har ju verkligen puder exakt överallt här just nu. Jag är övertygad om att det flyger runt i bild. Förpackningen är ju då inte den bästa, men de kör ju säkerligen de billigaste förpackningarna som går för att de ska offi. Gud, skål hörni. Jag har lite sällsynt här. De kör ju säkerligen de billigaste förpackningarna ever för att kunna hålla ner priserna. Vi fortsätter. Jag vet inte riktigt vad vi var. Nu ska vi se puder, bronzer är på.
Låt oss köra lite rouge slash lite highlighter. Så här ser den ut som jag valde. Det här är deras highlighter palette Rose Lux. Och den här, oj, den här kunde jag bara dra av. Den här hade de i flera färger. Jag försöker tänka hur många, 2 eller 3 färger. Och de här stod bredvid deras dupe för Kylighter, alltså Kylie Jenner's, eller Kylie Cosmetics, deras vad ska man kalla det? Heter de Kylighters och Kylie Blushes kanske? De ser ut som dupes, de har jag pratat om på kanalen tidigare, de hade de kvar. Jag kommer börja med den här, en större fluffig pensel, den här också ifrån Flair. Gud, det här är Flair 104. Och jag tar den lite som ett rouge. Gud, kolla vilken highlight. Den här skulle min kompis Angelica gilla. Som gillar allting lyster. Gud vad mycket blush. Oj, oj, oj. Som gillar, hon gillar lysterblush jättemycket. Gud, den här var jättefin. Jag behöver typ ingen highlighter efter den här. Men jag var ganska matt i huden nu faktiskt. Jag behöver en mindre pensel. Är det här highlightern? Buffing concealer har jag en där. Så kanske har en annan. Här har jag den. Den är redan lite använd, men det gör ingenting. Precision Highlighter Brush. Så tar jag nog den ljusaste blandat med, jag tar den ljusaste blandat med den här näst ljusaste. Oj, kolla vad fin. Om man fortfarande gillar den här super intense highlighter som jag gör, då kommer ni gilla den här. Jag vet inte riktigt vad den här kostade, 7 pund ändå. Det är ändå nästan 100 spänn, eller det är nog ungefär 100 spänn. Wow. Love that for us. Gud, I love that highlighter. Men vad jag kommer ihåg från de Kylighters som jag pratade om tidigare, lite sån här bara, så alltså de här fake Kylie då, eller vad man ska säga, de var också jättefina sist jag kikade. Vi måste ha någonting för läpparna också. Köpte jag inte? Jo då, jag köpte 2 saker till läpparna. Det här var deras PS Pro, så lite, vad ska man säga, lite lyxigare, lite finare och också då lite dyrare. De hade läppstift typ för 1 pund och så. Men det här är alltså deras lax och jag köpte den här i färgen, ja du, det är i alla fall lipstick with vitamin E, jojoba oil och chia. Och jag vet inte vad den här färgen hette. Men den är fin i alla fall, så låt mig testa. Jättesnygg förpackning också. Åh ja. Okej, hur fin färg. Jag önskar nog att jag hade kunnat säga vilken färg det var, men det står alltså inte överhuvudtaget på den här hylsan. Det är ju lite provocerande. Men wow, vilken fantastiskt fin färg. Perfekt nude för mig. Och den är jättekrämig och härlig. I love that. Men jag köpte också ett lippelixir. Och det här är helt enkelt en, jag kanske skulle haft den här över eller under, bara för att återfukta förut. Men det här är en återfuktande läppolja. Och jag tittade faktiskt, jag sökte faktiskt lite på TikTok när jag stod inne på Primark vad folk har tyckt om. Och då här är en av de sakerna också som folk verkligen rekommenderade. För läppprodukter hade de liksom hur många som helst. Och det här måste tydligen vara något relativt nytt. Och det är alltså en lip oil. Mm, oj. Superoljig. Väldigt glansig, okej. Den här kommer vara bra. Den känns väldigt återfuktande och rimlig. Men det är såklart svårt att säga, jag är väldigt väldigt torr om läpparna just nu. Allt med flyget och lite stress med flytten och så är mina eksem och sådär ganska. De har ballat ur ganska tydligt, det syns ganska tydligt på den här sidan på ögonskuggan. Men det är inte den ögonskuggans fel liksom, utan det är definitivt lite stress. Fan, jag ser snygg ut hörni. Jag mistar lite till, låter det torka och sen ska vi se hur allting ser ut. Och där var jag färdig och om jag ska vara helt ärlig, wow, jag älskar verkligen den här looken. Så himla kul att testa sminket från Primark igen. Det känns som att jag gav det mesta av mina åsikter under tiden som vi körde på. Men de sakerna som verkligen står ut för mig är Illuminating Primer och Basen. De kommer jag definitivt använda igen, testa se hur de känns med mina andra baser. Älskade också sticket, jag tycker att ögonskuggan är verkligen värd sin lilla peng. Läppprodukterna, kanon, det som känns bra liksom. Känns bra, ser fint ut och jag gillar verkligen highlighterpaletten. Men resten av det är, alltså det som jag kanske hade hållit mig borta från är typ mascaran och brynvaxet. För att brynen, de åker ner direkt, de sitter inte uppe. Concealern är jag ju riktigt faktiskt alltså imponerad över att jag tyckte så mycket om. Och den sitter jättefint tillsammans med pudret under ögonen. Så det ska bli kul att fortsätta testa lite. Jag tänker att jag säkerligen kommer uppdatera er lite. Jag tänker att jag kanske håller det på TikTok eller så. I don't really know. Och sen så kommer jag testa lite av ögonskuggorna där slash i flödet på Instagram kanske.
Så har ni några frågor så går ni definitivt dit och väntar på en uppdatering. Men det kommer säkerligen att bli efter att jag har flyttat klart. Så nu kommer det ju bli ganska mycket vloggar och sånt på kanalen. Men det kommer skönhetscontent alldeles snart igen. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att kika på de andra sakerna. Haulen från London, vloggen ifrån London. Vi hade så himla roligt och det var kul att dela det med er. Ha en bra dag, glöm inte bort att prenumerera. Hejdå!